Hallå? Jag heter David. Vi hördes ju torsdag som du kommer ihåg. Hej! Eller, du kanske kommer ihåg mig som... jag kanske borde säga hej sexy. Eller, det är sånt som jag säkert kunde vara, men... jag kände att du och jag liksom... I torsdag så här, att vi kom så nära varandra och att det är någonting... Jag vill liksom utforska vidare så jag kände att ja, och om vi kunde ta någon fika eller ett kaffe eller någonting sådär. Nej, fast har du fru? Men du, ja men Filip på jobbet har ju sagt att du har ringt sjukt många gånger. Och så sa du själv att du haft jättemycket killar och sådär. Så jag tänkte att, ja. Men vi ska inte ses ändå, eller? Så jag tänkte att, nej, okej då. Nej, okej. Ja, hej, okej, hej.